Hej och välkomna tillbaka till min kanal och en ny vlogg. Jag måste klappa Siri för hon är skitsöt. Hej, ligger du och sover? Jo, du är trött. Trött lite, Mise. Ja. Jag ska göra mig lite frukost, även fast klockan är 11. Men jag sov så extremt dåligt i natt. Alltså jag säger alltid det, men den här natten har varit värre än vanligt. Men från när vi var iväg lördag, så jag fick så sjukt mycket blåsor på fötterna. Och alltså, det här kanske är lite äckligt, men alltså det är så här, inte såna här blåsor som liksom är typ utanpå huden så att man typ så här kan ta sönder dem så det gör mindre ont, utan de är typ ner i huden och inte så, alltså så här ytliga. Så jag har så sjukt ont. Jag kunde inte somna. När klockan var typ så här 3, då gick jag upp till en kylklamp och la liksom mellan mina fötter, för att det hjälpte lite, för då gjorde det inte lika ont när det var kallt. Men ändå, alltså svinont, jag har knappt sovit någonting. Så det var mindre roligt. Fokus. Jag ska filma en TikTok på matlådorna som jag ska göra. Men jag tänkte att jag kanske ska klä på mig innan dess. I och för sig, jag behöver inte tända. Jag kan dra upp gardinerna bara. Nej, men jag tänkte att jag kan ju ta på mig kläder liksom. Jag behöver inte ha pyjamas på mig när jag står och lagar mat. Vi ska iväg sen ikväll. Vi ska bada, hade vi tänkt. Men jag tror inte att jag ska bada, för alltså jag har så ont i fötterna. Och ni vet när man har så här blåsor och man typ och det kommer vatten och man håller i vatten och typ så här lös hud bara fladdrar. Jätteäckligt. Så jag tror jag hoppar det idag faktiskt, för ja, skadade fötter helt enkelt. Men sen så tror jag att vi skulle åka in till den här IKEA marknadsgrejen, för att det är så här konserter vissa dagar. Som var gratis, men man måste hämta ut biljetter. Pallar vi inte göra. Men man kan sitta utanför. För alltså, där är så här bord och sånt precis utanför. Så det är ju typ som att man är där, men ändå inte. Vad ska man ha på sig? Alltså det är lite så här. Det var sol precis, nu blir det molnigt. Det är runt typ 20 grader. Så det är inte så här jättevarmt. Om man ska ha på sig linnebyxorna kanske. Alltså jag hade tagit fram så här ett par ill... orangea trosor. Alltså jag tror inte det blir så bra till de byxorna. De här linnebyxorna köpte jag för flera år sedan. Men de är från H&M. De lär väl ha någonting liknande. Det är ju ganska modernt med linnebyxor just nu. Så gud vad de var skrynkliga. Det är det tråkigaste med linne. Alltså det är väldigt så här bekvämt att ha på sig. Fint tycker jag. Linneskjortor och linnebyxor och sånt här. Men alltså det blir så skrynkligt. Och det är knappt ens lönt att stryka det. För tar man på sig det och har det på sig, typ sätter sig ner och går lite sånt här, så skrynklar det ju ihop sig på noll tid. Alltså jag är så trött på min garderob. Jag kan inte ha den här skjortan med den här BH:n. Syns igenom. Jag önskar att jag... alltså att jag hade pengar till att bara kunna köpa nya kläder och köpa så här, alltså kläder som jag vet att jag liksom tycker om och använder. Och jag försöker ju göra det, men jag kan ju liksom inte köpa hur mycket som helst åt gången, så det blir ju bara så här några småplagg. Men ja, alltså jag tycker alltid jag har så tråkiga kläder, och det är liksom så här, som de här tycker jag är jättefina. Önskar jag hade fler färger. Och även de här byxorna är skitfina. Men det är liksom så här. Hur många gånger har jag inte haft den här outfiten? Alltså typ 1000 gånger. Jag känner mig liksom bara så himla tråkig. Jag har alltid samma saker på mig. För att det är typ bara så här. Kanske 10 plagg i min garderob som jag faktiskt tycker om och vill ha på mig. Och som liksom passar.
Och sen samtidigt heller så vill jag inte köpa massa kläder för att alltså jag pendlar i storlekar så himla mycket. Så det känns himla onödigt att köpa kläder för alltså att köpa någonting och alltså bara typ att det passar ett halvår och sen så är det för stort eller är det för litet. Alltså ni fattar, det känns så jävla onödigt. Men det har ju blivit så liksom att jag inte har så mycket kläder och köpt så mycket kläder för att jag har ju haft jobb där man har arbetskläder och då känns det så himla onödigt att ha, alltså att köpa kläder för att man använder aldrig kläder. Jag gjorde inte det i alla fall. Och då känns det onödigt att ha en hel garderob. Men när man sen går över till så här när jag egentligen skulle vilja ha på mig liksom snygga kläder varje dag, så har jag inte tillräckligt av det för att kunna ha det. Och därför går jag i mjukiskläder typ 80% av tiden. Eller min pyjamas. Det var ju samma sak för Sebbe nu när han börjar jobba. För innan har han, alltså han har ju jobbat på kontor innan, men han har inte varit så noga med vad han hade på sig. Och sen har också, han haft jobb där han liksom haft arbetskläder och så här. Så han har ju fått köpa asmycket kläder nu. För att han har ju liksom inte haft någonting att ha på sig när han ska till jobbet. Det kommer vara samma sak för mig om jag börjar plugga. Alltså jag kommer behöva köpa saker till det. Den tiden, den sorgen. Jag tror att jag får reda på antagningsbeskedet imorgon. Alltså det har inte stått någonstans. Men sen har jag gått in och läst på skolans hemsida och då stod det den 21. Och det är imorgon, så vi håller tummarna. Nu blir jag helt nervös bara för att jag kommer tänka på det. Jag tänkte inte på det innan. Mina linser kom nu. Mitt i matlagningen. Så jag tänkte jag ska stoppa i dem bara. För jag ser inte så mycket. Här har vi. Jag köpte mina linser på Lensway. Oh my god, nu blir det så här jobbigt. För innan har jag haft alltså samma styrka i båda ögonen. Men jag har inte det längre. Vilken är höger och vilken är vänster? Höger öga. 1,25. Men är det då mitt höger öga? Alltså det. Eller är det höger öga? Det vet inte jag. Jag sätter in det i mitt höger öga. Jag måste bara kolla så att jag så är bra med det ögat. Med den här styrkan. Det tror jag. Så det var nog rätt. Alltså jag har så känsliga ögon, jag orkar inte. Så fort det liksom kommer in någonting i mitt öga som inte ska vara där så blir det så här. Jag tror jag har satt i rätt styrka i alla fall, för det känns inte så här, alltså det känns inte konstigt så. Alltså långhåriga katter och linser. Ingen bra kombination. För alltså jag får alltid in katthår i ögat. Nu tror jag nog redan vattnet kokar, så nu behöver jag fortsätta med maten. De här linserna som jag köpte nu. Detta månadslinser, jag har faktiskt inte haft det innan utan jag har bara haft endagslinser. Men det här är färgade linser. Och det här märket, vad heter de? Fresh Color eller något sånt här. Jag har haft det alltså endagslinser och de var så bekväma. Alltså riktigt, riktigt bekväma och torkar inte ut mina ögon och sånt här. Så jag tänkte nu när jag köpte månadslinser att jag köpte från det här märket. För att, just för att jag tyckte de var sköna. Så, ja. Alltså, jag köpte så här Pure Hazel. Och det är ju typ så här grönbruna ögon. Och det är vad jag har. Så jag tror inte att det. Alltså det enda är att mina ögon blir lite större. För att färgen är lite större än mina egna ögonfärg, men själva färgen är typ exakt samma. Så jag tror inte man ser någon, alltså så här, större skillnad i färgen på mina ögon. Jag tänkte först, ska jag köpa någon rolig färg, typ blå eller någonting. Men nej, jag körde på alltså min egen ögonfärg, men de är väldigt sköna, de här linserna tycker jag. Nu måste jag återgå till matlagningen. Fast vattnet kokar inte riktigt, riktigt än, men snart.
Så här, oj, jag missar tallriken. Så här blev det. Ni får kolla på min Instagram och TikTok för recept. Alltså kombinationen med ägg och teriyaki är så sjukt god. Det har lite gått åt helvete här ute i min odling. För att jag fick tipset att blanda i lite ättika i min sån här lilla blandning. Och det har dödat typ alla växter. Sen igår så råkade denna brytas av sig. Den här, alltså det var typ min största tomat. Alltså. Ja, den bröt sig. Jag tänkte att jag skulle binda fast den här. Men så hann jag inte göra det innan den dog. Så jag tänker att jag ska försöka rensa här lite, klippa bort och jag vet inte, typ dra upp och sånt här och sen då plantera något annat här. Den också. Jag fick dra bort nästan allting för att alltså det var så dött och dött av bladlösen också för de äter ihop all näring. Så jag tagit bort jättemycket, har öppnat så att förhoppningsvis vinden kan ta lite av bladlösen som också är där. Och så har jag stängt alla dörrarna så katterna inte kan komma ut där. Så där är en sur Selma. Och en sur Siri. Men nu så ska jag fixa mig, sminka mig lite, fixa håret och sånt. Jag ska spela in några TikToks har jag tänkt. Klockan har hunnit bli 3. Jag sa ju det, jag tanken var att vi skulle bada. Jag sa att jag inte skulle... Jag sa att jag inte skulle bada på grund av foten. Men alltså jag vill bada. Men problemet är att alltså jag har inga direkt badkläder. Jag har en annan svart baddräkt. Men alltså problemet med baddräkter för mig är att de är så himla korta. Liksom torsot. Jag har, alltså jag tror att jag har ett onormalt långt torso liksom. Så alla blir så jävla korta. Alltså liksom så här, halva fiffin hänger ut. Tuttarna hänger utanför. Alltså det blir så utsträckt. Så testar jag den här baddräkten nu. Och alltså, men jag vet inte om jag kanske har några trosor i ett material som typ är lättare att bada i. Nu tror jag att jag har hittat. Det är dock inga bikinitrosor utan det är vanliga trosor. Men det är sånt här material som är typ nästan som en bikini. Så jag tänker att det får funka. Det är ganska tråkigt väder. Alltså det kan typ börja regna snart tror jag. Som ni kan se det är ganska mulet så. Ganska grå moln. Men vi ska köra till Dumsten och bada. Och det är ju längre ditåt. Och där ser det ut som där är fint väder. Jag beställde en typ skagen våffla och sen så har jag beställt en korv också och någon sidor. Vi är hemma igen. Det blev ganska sent. Klockan är 10:20. Det spelar inte så stor roll för mig för jag kan ta sovmorgon imorgon om jag vill. Men Sebbe ska ju jobba så mindre kul för honom. Men vi hade trevligt. Vi var första på IKEA-festivalen.
Men alltså, man hörde inte så bra och... ja. Det var inte så kul. Så vi gick vidare till Bishops. Var där en liten stund. Vi kommer att träffas igen på fredag. För det blir det här gänget igen. På midsommar. Nu ska jag göra rätt. För jag hade gjort rätt med hur jag stoppade in dem i ögat. Så jag tyckte det var jätteroligt att jag inte fattade hur. Det är lite jobbigt att jag kom hem så sent. För jag hade egentligen behövt tvätta mitt hår. Alltså, det är inte jättekul när man så här har haft alls mycket gelé i. Det är ganska äckligt då. Men jag tänker att jag... Jag får se vad jag gör imorgon. Om jag kanske typ tränar på förmiddagen istället och duschar håret. Ja, och typ låter det självtorka bara. Det var faktiskt inte så kallt i vattnet som jag trodde att det skulle vara. För vi badade ju innan. Jag tror det skulle vara svinkallt, men alltså det var ju kallt, men inte så kallt som jag trodde. Men det var fett mycket maneter, alltså jättemycket. Men ja, jag ska bara göra mig redo för sängen, men vi ses imorgon. Jag har inte fått mitt antagningsbesked. Jag trodde jag skulle så här vakna upp och att det fanns. Men det har inte kommit igen. Så himla tråkigt. Jag tänkte att jag skulle gå till Lidl och handla. För jag ska ändå gå på en promenad. Så tänkte jag gå in om Lidl. Handlar några saker till midsommar. Så tar jag så här lite varje dag. Så behöver jag inte handla exakt allt på torsdag. Alltså mitt hår kliar så mycket. Jag har så mycket gelé. Jag längtar till jag ska tvätta det. Hejdå! Här är allting som jag köpte. Det är mer som ska inhandlas. Men det här var liksom vad som fick plats i min väska. Och det fick knappt plats. Jag tänkte göra lite kallskuret. Lite vitlöksbröd, sill. Ja. Jag fick precis ett mail på min dator. Och jag trodde inte att antagningsbeskedet skulle stå i mailen. För jag tänkte att jag skulle så här logga in och läsa det tillsammans med er. Men mailet kom upp nu när jag satt och redigerade, så stod det att jag är antagen. Alltså jag är så glad. Alltså jag har gått och oroat mig för det här nu. Hur länge som helst. Och jag tog mig så jävla säker på att jag inte skulle komma in. Jag ska bara vänta på att Sebbe har pratat färdigt. För han sitter i någon jobb... telefonmöte. Så ska jag berätta mer för er sen. Så jag har tackat ja till utbildningen nu. Och jag har även fått upp schemat. Vill du ha schemat för första månaden eller? Ja. Nej, det kommer gå skitbra. Jag tror det stod 18. Jag var för helvete. Var det 16? Det 16. Men där början va? 9. Nej, det var inte så farligt heller. Då behöver du åka härifrån vid typ 47 eller något. Ja.
Men det tar 2 timmar, det är 2 timmar hem typ, något sånt. Ja, och det är tråkigt, det är det. Men det är bara 2 dagar i veckan. Ja, precis. Så det jag ska plugga är digital content designer. Och det är faktiskt samma skola som jag sökte till, kom in på och skulle börja plugga på förra året. Men jag bestämde mig ju, alltså dagen innan, att jag inte skulle börja. Men det var, ja, det var en annan utbildning. Och den kändes liksom så här, det kändes bra när jag sökte den och sånt. Men ja, alltså det hade inte varit för mig. Alltså jag tror jag hade tyckt det var liksom kul, men det är inte så här. Det var inte för mig. Jag hade inte pallat plugga då, helt enkelt. Men nu är jag taggad och tror verkligen att det här är någonting som passar mig. Alltså det är ju typ något sånt här jag har velat göra hela tiden. Det var typ sånt här jag ville göra när jag valde gymnasiet. Det var därför jag gick estet liksom. Och det var något sånt här jag ville plugga efter gymnasiet också, har velat hela tiden. Så det är ju liksom vad jag har velat göra, men jag har inte riktigt vågat satsa på något sånt. Men nu kommer det bli av. Jag tror utbildningen är 2 år. Jag är inte så insatt. Och sen har jag varit lite stressad över också, för att det var skolstart i slutet på augusti. Och jag ska ju på en utredning i slutet av augusti, så jag var så stressad över att jag ska börja utbildningen med att inte vara på plats, för att jag kommer inte kunna det, alltså hela den dagen kommer gå åt till det. Men jag kan säga här på schemat att det ska vara fjärrundervisning, så förhoppningsvis så kan jag liksom ta det efter jag har varit på det, för att jag kan liksom inte flytta på det, för att det är i princip omöjligt att få en tid för att göra en utredning liksom. Så det måste jag ju prioritera. Så jag har varit lite stressad över det, eftersom att det kom precis när jag skulle börja. Det hade kunnat vara veckan innan. Men det är som det är. Men ja, det är det jag har tänkt att jag ska göra de kommande 2 åren. Och jag är taggad och vi får se vad som händer. Men jag hoppas i alla fall att jag kommer lära mig mycket, för det är liksom det jag vill göra. Jag vill lära mig mycket, jag vill utvecklas, jag vill lära mig nya saker, och jag hoppas verkligen att jag, alltså det är mycket praktik, och jag hoppas att jag kommer kunna hitta en praktikplats där jag faktiskt får lära mig mycket saker och får göra saker jag tycker är kul och jag kan utvecklas liksom. För det är det jag vill och det är det jag tycker är kul. Men ja, det är utbildningen i alla fall. Jag har ju hållit det lite hemligt, för att jag, alltså jag ville typ inte så berätta det innan. Jag vet inte, det kändes lite konstigt bara. Och särskilt också så här, om jag typ inte skulle komma in eller sånt, så spelar det liksom ingen roll vad fan det var. För då skulle jag ändå inte gå det. Men nu har jag kommit in, tackat ja. Och det är det här jag vill göra. Och jag hoppas att det inte kommer att vara allt för svårt. För att jag och skolan går inte jättebra ihop. Men förhoppningsvis så kommer det lösa sig lite bättre också. I och med att jag ska göra den här ADHD-utredningen. Att jag kan få diagnosen och att jag kan få hjälp. Och att det också kommer hjälpa mig med skolan. Sen vet jag inte hur, alltså, snabbt det kommer gå, för vården är inte så snabb, om man säger så. Men förhoppningsvis så kommer jag ändå kunna ha ganska lätt med en del. I och med att det här faktiskt är någonting som jag tycker är intressant och tycker är kul. Men ja, vi får se. Men jag är glad i alla fall att jag kom in. Nu har jag gjort färdigt allt jobb som jag behövde få färdigt idag. Ligger en jättesöt mise. Ja. Hej. Så jag tänkte att jag ska äta middag. Sebbe har redan ätit, så jag ska äta själv. För jag var inte hungrig innan, men nu har jag faktiskt blivit riktigt hungrig. Och det blir nachotallrik, så det går snabbt och smidigt att fixa ihop.
Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag blir ganska rastlös nu. Och sen är jag även fett mätt. Sen man ligger och sover. Jag drog och väckade henne när jag gick in här. Hon har ju sin säng här bredvid vår säng. Så är det en sån här kattsäng, men hon vill inte ligga i den. Men jag har lurat henne genom att lägga min morgonrock på. Så då kan hon ligga i den. Så ja, alltså hon brukar typ alltid ligga här bredvid och sova på nätterna och sånt. Om hon inte ligger i vår säng. Hon brukar börja i vår säng och sen när vi rör oss för mycket så hoppar hon ner och sover där. Jag tänkte typ, jag vet inte, ska jag rensa min garderob? Nej, behövs det? Kanske hade typ behövts, men nej. Nej. Today is not the day. Vi får göra det en annan dag. Jag hade behövt plocka undan i badrummet. Så här är det liksom inte tänkt att det ska se ut. Att allting bara ska ligga hull om buller. Så det hade jag faktiskt kunnat fixa. Jag har liksom ingen bra plats i de här grejerna just nu. Så jag har rensat på mycket. Där stod ganska mycket saker som var slut. Jag har fyllt lådorna. Men det får stå kvar här. Jag är ju på jakt efter en kommod. Och då kommer ju allting få plats. Men just nu får vi ha det så här. Jag hittade en sån här scalp treatment. Okej. Jag tänkte, jag hade glömt bort vad det var. Jag tänkte om det var någonting man kunde använda. Alltså innan hårtvätt. Men det var en sån som man skulle ha i. Och inte tvätta bort. Så den ska jag inte använda. Jag ska ju tvätta håret idag. Men jag orkar inte olja håret idag faktiskt. Gud vad stökigt här är. Alltså de senaste typ 2 veckorna. Alltså jag har haft jättemycket att göra. Och Sebbe har också haft jättemycket på jobbet och sånt här. Alltså vår lägenhet har blivit kaos. Alltså det är så stökigt överallt. Och det är liksom så här. Alltså det blir ju såna här högar på vissa ställen. Där det bara liksom byggs på, byggs på, byggs på. Vi har städat undan den ganska bra nu tycker jag. Men det är ändå lite såna här ställen kvar. Där det hade behövts rensas och sånt här. Så det, ja. Det är lite små kaos här. Det är lite bättre nu i alla fall. Vi båda två har. Jag har plockat undan och städat. Och sen så ska vi också. Vi ska städa imorgon. Sen så ska vi även städa lite på torsdag. Imorgon behöver vi byta lakan och såna grejer. Bädda rent. Och sen så behöver vi även städa på toaletterna. Så här, alltså stor städa. Så som jag brukar göra liksom en gång i veckan. Bara torka av och dammsuga, städa toaletta, vasken, duschen, såna grejer. Det blev faktiskt ingenting förra veckan för alltså det var så mycket för oss båda så vi hann inte med. Så vi tar det denna veckan istället. När jag spelar detta så brukar jag alltid köra den här Adventure. Men jag tänkte att jag skulle testa den här Quick Play. Okej, den här var inte vad jag trodde att det skulle vara. Här, custom kanske. Okej, skitsamma, jag fortsätter här. Jag trodde typ så här att man kunde välja typ så här bara yoga. För att jag ville göra det, men nej. Så jag kör som vanligt. Alltså jag älskar verkligen att tvätta mitt hår. Alltså det är så skönt efteråt. Det är världens bästa känsla. Jag tänkte bara att jag skulle snabbt säga hej då till er. För att jag ska inte göra så mycket mer
idag. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här vloggen. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hej då.